Ja, Joakim heter jag. Jag gillar tangentbord. Det finns en annan kille på jobbet som gillar tangentbord också. Det vet jag. För en gång när jag gömde mig under ett bord, då pratade mina kollegor om det där jävla tangentbordspsykot som inte var där och hur skönt det var. Och det tyckte jag också var skönt, för jag menar, vem gillar psykos? I alla fall, för 5 år sedan ungefär, då läste jag på Twitter, och jag gjorde det igår också, men jag gjorde det för 5 år sedan också. Och då så var det någon som twittrade och sa att det här med att skriva fort på tangentbord, det är lika viktigt för en programmerare som det är för en schackspelare att flytta sina schackpjäser fort. Och då tror jag att han menade att det är inte så viktigt, för det viktiga är liksom att man gör rätt drag, inte hur snabbt man flyttar pjäsen. Men då tänkte jag, alltså vore det inte schysst ballt att kunna göra sina programmeringsdrag lika snabbt som schackspelaren kan göra sina? Då skulle man kunna testa jättemånga, nästan samtidigt. Eller tvärtom, tänk om schackspelaren behövde lägga lika mycket energi på att flytta sina pjäser för sina drag som vi måste göra för våra. Skulle det inte bli orimligt mycket fokus på att flytta pjäser i schackmatcher då? Så jag bestämde mig att ja, jag ska bli bra på det här med tangentbord och skriva lite snabbare och se om det här funkar för 5 år sedan. Och sen så gick det kanske 3 år innan jag visste vilka prylar jag skulle köpa. Men då bestämde jag mig för att jag skulle ha ett Dust Keyboard, hastigt och lustigt en dag. Och så frågade jag Twitter, ska jag ha blåa eller bruna tangenter? Och då sa Twitter, du ska ha ett Kinesis Advantage. Så då köpte jag ett sånt. Och det var ju spännande och skoj. Men det som jag märkte att eftersom jag ville lära mig en ny tangentbordslayout, för QWERTY är ju värdelöst, vet ju alla, så valde jag Dvorak. Och då så tänkte jag att det kan ju vara bra att vänja sig lite, så vi är dubbelmärkta för Dvorak. Och QWERTY samtidigt måste vara bra, så jag betalade lite extra för det. Och sen så hittade jag en ny tangentbordslayout som heter ColdMac, och så började jag lära mig den. Dvorak är ju bättre än QWERTY, för den är gjord för att skriva snabbt. Och ColdMac är ju bättre än Dvorak, för den är gjord för att det ska vara lätt att lära sig. Men det är rätt förvirrande, upptäckte jag, om man har dubbla tangentbordsmarkeringar som inte stämmer med den man faktiskt har. Jag blev också pinsamt medveten om att jag tittar uppenbarligen mer på tangentbordet än vad jag trodde. Just eftersom jag egentligen vet vilken knapp jag ska trycka på, men det står ju den bokstaven där, så flyttar man och trycker fel. Så då löste vi det. Köpte blanka keycaps. Här är mitt tangentbord. Från jobbet. Jag var inte ensam faktiskt. Fanns en annan kille, Ola. Han ville också vara med. Och Stefan som är här inne någonstans, han ville också vara med. Så att vi köpte alla sådana här tangentbord. Ola bestämde sig att han ska inte raka sig för att han har slutat trycka på backspace. I alla fall, det blev väldigt mycket enklare och smidigare med blanka tangenter. Och när man börjar få liksom lite feeling på hur tangentbordslayouten sitter ihop och var alla knappar finns där, så då börjar det bli ganska okej. Men om man och det såg ju sjukt imponerande ut den här, men det är alltid relativt. Det finns ballare tangentbord än vi har. Det där har inte jag. Vi har ett sånt på kontoret, men jag har inte testat det. Men om man pratar om tangentbordslayouter då, om det är någon här som tror att det inte spelar någon roll hur fort man skriver, så kan jag tipsa om att byt tangentbordslayouten då. Och sen ser ni hur sugna ni blir på att göra experiment. Det är faktiskt jättejobbigt. Allt blir skitdåligt när man skriver med 20 ord per minut, eller vad det nu var. Sådär. Det finns QWERTY, som alla känner till. Den är inte gjord för att skriva långsamt, men den är gjord för att typer inte ska trassla ihop sig. Så det är ett problem vi inte längre har, men vi har fortfarande QWERTY. Dvorak känner alla till. Det skulle lösa problem med QWERTY, ta världen med storm. Det uppfanns 1936, och som vi alla vet så kör allt Dvorak nu för tiden. Sen så kommer då ColdMac. Och då tog man hänsyn till att alla kör ju redan QWERTY, så att idén här, den ska vara lika bra som Dvorak, och det är den. Den är ungefär 70% av tiden som spenderar på hemmaraden, mittenraden, medan QWERTY är 30% ungefär. Men man flyttar inte tangenter längre än man måste. Och man har kvar vissa tangenter, typ så här Z, X, C och V, som man använder när man klistrar, som man gör mycket när man programmerar. De sitter på samma plats i ColdMac. Så den kan jag rekommendera. Det finns en ny cool som heter Workman här då. De kom fram till att alla de här tidigare, de var helt inte så ergonomiska.
fast det är det de ville vara. Workman har jag inte provat själv, men själva idén med den är att liksom det som gör ont i händerna på tangentbord är att den här pekfingrarna måste flytta in på mittenkolumnen. Så den försöker undvika det så mycket som möjligt, men är ändå ganska bra på allt annat också. Så den kan ni ju byta till om ni vill. Ortolinjära tangentbord, eller raka, eller förskjutna layouter. Det här, det är mitt tangentbord, det är ortolinjärt. Då sitter tangenterna under varandra. Och det finns inga som helst dokumenterade ergonomiska fördelar med det, men det är förbannat logiskt. För att den förskjutna finns det inga fördelar heller med, förutom att det är lätt att få in en metallarm som ska liksom flytta på typen på skrivmaskinen. Så när ni byter nu här så kör ortolinjärt. Lite dyrare, lite ballare. Lite ovanligt. Jag också, om ni undrar vilka switchen jag har, jag har tagit med mig en sån här switch man kan fånga med, så kan man liksom känna på vilken som är bäst här då, nu när ni kommer bli jättesugna på det här. Men det här med team då, om jag har världens konstigaste tangentbord layout, hur gör jag när jag parprogrammerar eller står i mobbprogrammering? Så här, det är det alla tänker på här, och det är verkligen inga problem för din konstiga layout. Den har du liksom i tangentbordet. Datorn tror att det här är svensk QWERTY, men jag vet att det här är Colmac. Så man kan programmera det. Som ni såg, så är det här tangentbordet, det är inte så stort. För när man märker att man liksom kan programmera tangentbord och bestämma lite hur man vill, då kan man börja liksom så här jobba på att plocka bort knappar. Det som händer när man plockar bort knappar är att man inte behöver sträcka sig lika långt efter knapparna som när man har väldigt många. Och man behöver aldrig flytta händerna. Så att det blir väldigt liksom så här, behöver aldrig gå till piltangenterna, för de är liksom på samma ställe som handen ändå är på home row och så där. Så det kan man pilla med. Och då brukar man använda lager för det. Så ett lager för texten och ett lager för funktionstangenter och siffror och piltangenter och krångliga krullparenteser och grejer på ett annat lager till exempel. Här har min fru ritat. Det handlar om att man kan ändra sitt tangentbord som man vill. För när man nu har lager och man kan programmera, då kan man göra saker som en programmerare. Jag använder jättemycket konstiga tecken jämfört med någon som skriver till exempel böcker, tror jag. Och då kan jag liksom ha lisp-parenteserna på höger och vänster pekfinger till exempel och såna här fiffiga saker. Och det bästa är, som jag har med mitt tangentbord i mobben, i teamet, så behöver ingen annan drabbas av att jag gör som jag vill. Utan alla kan göra som de vill så länge man har en USB-hub, gärna en med strömförsörjning. För det här är en liten dator som sköter inmatning. Nu är jag ungefär här. Hur gick det här experimentet då? Blev det nog bättre? Nu har jag spenderat faktiskt, jag skrev ner det på en lapp här som jag slarvar bort. Men det var ungefär 2 år och 8 månader och 28 dagar sedan jag slutade titta på tangentbordet. Och ja, det går väl ganska bra. Jag skriver ungefär lika snabbt nu som jag gjorde förut. Det jag märker är att jag skriver med väldigt mycket mindre ansträngning. Jag lägger mycket mindre liksom energi på att skriva. För att, det märkte jag första gången när någon började prata med mig. Och så kunde jag skriva färdigt meningen samtidigt som jag började prata med en andra person. Det har aldrig hänt förut. Förut var så här, vänta. Ja. Så det var rätt så bra, tyckte jag. Var det värt det? Ja, det är lite så här, varför gjorde jag inte det här tidigare egentligen? Men det är inte för att det går snabbare, utan det är liksom för att det är mindre ansträngande. Jag kan fokusera på det som är viktigt istället. Det vill säga, tänka på vad jag ska programmera och inte mata in texten lika mycket. Blir jag ännu snabbare, tror jag, så kommer jag behöva tänka ännu mindre på inmatningen. Det kommer gå ännu snabbare, ännu bättre. Så. Men och det som jag tror är min tröskel, det är att jag alltid tävlar med mig själv och försöker skriva lite snabbare än vad jag egentligen kan hela tiden. Så jag tror att nästa liksom steg för mig är att inte behöva liksom acka vad jag har skrivit och trycka backspace hela tiden, utan faktiskt bara veta att det jag tryckte, det är det som kommer komma fram. Det som är kul här är att alla här kan göra det här nu. Till skillnad från allt annat tjafs på den här konferensen så kan ni alla gå hem. Och så kan ni liksom skaffa ett ballt tangentbord, gärna ett dyrt. Och sen så kan ni bara börja. Och det finns inga ursäkter. Ni behöver inte säga, ja, men jag kan inte parprogrammera. Så här, kör flera tangentbord, kör din egen, kör precis som du vill. Och du kan vara individen som gör som du vill, som har ett tangentbord som ingen annan, utan att drabba någon annan. Nu ska jag bara lista ut hur jag kan ha en jättespeciell och annorlunda Emacs-config utan att drabba andra. Men det har jag inte gjort ännu. Det var ungefär det. Tack för mig.